Hjälpverbet behöver. Enkla exempel. Först har vi verbet behöver, sen verb 2 i infinitiv. Till exempel. Jag behöver äta. Jag behöver vila. Jag behöver träna. Behöver kommer i presensform och äta, vila, träna står i infinitiv form. Lite längre exempel. Här får vi först subjekt, sen verb 1, sen verb 2 och på slutet tid. Jag behöver äta mycket efter träningen. Jag behöver vila efter jobbet. Jag behöver träna grammatik innan provet. Så exemplen börjar med subjektet jag. Sen verb 1, behöver. Sen verb 2, äta, vila, träna. Och i slutet av meningen tid. Vi tittar på meningen med tiden först också. Så här har vi först tid, sen verb 1, sen subjekt och sen verb 2. Efter träningen behöver jag äta mycket. Efter jobbet behöver jag vila. Innan provet behöver jag träna grammatik. Fråga och kommentera gärna.